первый бой? Второй. Твоего? А у да, первый. Du vet att han gör konstsix hela tiden, eller hur? Ja, precis. Kom där. Ja, så ja. Kom där, kom där. Bra idé, bra idé. Något annat, precis. Inte honom konstigt klinga. Bravo, bravo, bravo. Rätt, men lugnt. Bry dig inte om apparat, du ska fäkta. Bravo, stressa inte. Och det är samma sak, varför du kommer så nära? Du kommer bara och hjälper honom träffa. Håll avstånd. Håll avstånd. Bravo, bravo. Men det var långt avstånd, eller hur? Fäkta, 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 fäkta. Stressa inte när du ska träffa. Det var rätt.